Välkomna, välkomna! Nu vill jag att ni ska vara lika vilsna som jag och ta på denna där ögonbindel. Jag ska spela promillebrille fotboll. Ska nog faktiskt gå det här, även fast det är mitt i sommaren. Det känns fel att åka skidor mitt i sommaren, men det är kul att gå. Idag
är det dags för Saker Robert! Fabrikant som har stöttat sockertoppen i alla år.